Thank you.
bem fotografia, Matheus. Acompanha se framåt mot bomullspacket. Med en fattare näbb. Hon försöker dämpa lågorna med händerna. Men det får endast bli följd att också hennes kläder fattar det. Hon skriker på hjälp och vacklar brinnande ur garderoben. Och nu berättelsen om tre bildmakare och nytänkande kreatörer år. Bland det nya. Och Kultin blev oerhört uppskattad. Hans rykte växte. Men 1883, då reser han till Skagen. Gunga som med våldsam kraft träffade honom och den slog sönder mjälten så att han förblödde. Va? Så att hon skulle ta hand om den här rörelsen och uppfostra alla dessa barn, fyra män inte. Men du får gärna kalla henne för tokig tant, för det har alltid jag gjort i släkten, så skrattar man till slut varma. Så att har vi någon släkting här så får man bekräfta det jag säger. Annika brukar vara här ibland. Fästa dem. Fotografiska plåtar. Man vet aldrig vad som kan hända i framtiden. En vacker dag kanske de river de fina husen här tvärs över torget. Det är bra. Alltså, du har en fantastisk talang. Se nu till att utveckla det här och vidareutveckla ditt naturmåleri. Så du inte stannar kvar här i Östergötland och blir någon sorts gåramålare. Ja, tack för dina synpunkter, men ta mig ner till Paris och utveckla mitt målande. Våra målare, de har väl sett min målning i stenlandskapet i Bohuslän. Inte mycket grönt där inte. Så många med mig, du är verkligen duktig på det här realistiska. Och snabb är du också. Och ett fantastiskt bildminne. Och dessutom har du börjat måla efter fotografi, har jag förstått.
Ärade publikum, redan i mars året 1896 visades här i Linköping på Stora Hotellet i dess konsertsalong. Inte bara de vanliga Skioptikonplåtarna, utan också för första gången levande bilder med herr Edisons kinotofon. Levande bilder och den ibland livsfarliga konsten. Vår berättelse börjar med tre dramatiska möten med döden. Händelser som inträffade alldeles här i vår närhet. Under sina sista år vistades Johan Krotén mycket till Linköping, där han utförde beställningsarbeten. En trött och ständigt fattig familjeförsörjare som i ett inhyrt rum här på Stora Hotellet med resignerad handarskicklighet målar två planschliknande panoramer över stan. En utsikt över Linköping från Reta kloster och en från Tannefors. Ett motiv som Krotén målat nästan 50 år tidigare. Den tid då han var friluftsmålare. Nu sitter han på sitt hotellrum och återger motiven med hjälp av några nyligen tagna bilder och ett livs fotografiska minnen. Ett liv som inom några sekunder ska släckas ut. Den bohemiske Didrik von Essen, vars klädsel och utseende avvek från flertalet Linköpingsbors, blev med åren allt mer utsatt för stadens ynglingars skämtlynne. Det blev ett sport för dem att vissla efter honom. På eftermiddagen den 10 maj 1910 hade Didrik von Essen druckit sitt eftermiddagskaffe på Lindgrens konditori på Storgatan. På sin promenad hem kom han till Domkyrkogatan och hörde då någon som visslade. Han upptäckte tre ynglingar, vände om och gick mot dem. Visslingarna ökar i styrka. Von Essen drar upp en pistol. Ett skott avlossas. En av de klarast lysande stjärnorna på den nya seklets filmhimmel var Jon Bergqvist. Under sin 15 år långa Linköpings karriär var han verksam som fotograf, filmregissör och biografägare. En episod som kunde ha stoppat hans filmbana inträffade den 14 januari 1902 i hans ateljé på Borgmästaregatan 3. Hjälpredan och makan Frida Bergqvist var på väg att hämta bomull ur en garderob. För att lysa sig i mörkret tänder hon en tändsticka. Vad hon inte vet är att här också förvaras mycket eldfängt fotografimaterial. Hon böjer sig framåt mot bomullspacken. Med ens fattar den eld, hon försöker dämpa lågorna med händerna. Men det får endast till följd att också hennes kläder fattar eld. Hon skriker på hjälp och vacklar brinnande ur garderoben. Och nu berättelsen om tre bildmakare och nytänkande kreatörer årtiondena kring förra sekelskiftet. Deras kameraögon såg visionerna, men också verkligheten. Take my hand, I'm a stranger in paradise, all lost in a wonderland, a stranger in paradise, if I stand starry-eyed, that's a danger in paradise.